Nyman och så går Fransson på djupet. Dras i tröjan av Väisänen, fortsätter ändå. Här kommer Alexander Fransson som avslutar i mål! Norrköping tar ledningen och det är ju ett klassanfall framförallt, eller en klass soloräd av Alexander Fransson som får de tillresta Norrköpingssupportrarna som faktiskt är ganska många här inne på Friends Arena. Bollen inför Bangura. Lundholm. Här är Hauksson som får fram målet till Lundholm. Och här, titta på Hedo Goitom! Det är 5 i rad för Hedo Goitom och det är replik per omgående. AIK har kvitterat. Alldeles nyss Alexander Fransson 1-0. Nu Hedo Goitom 1-1. Hörna AIK. Väisänen! 2-1 för AIK! För någon minut sen, ledning för Norrköping. Nu är AIK tillbaka. De har vänt. Sauli Väisänen. Det är 2-1 för AIK. Lavan, han släpper en Nyman till Kujovic som avslutar i mål! Då har både hemmaplansmålskytten Goitom och allsvenskans bästa bortamålskytt gjort mål i den här matchen. Det är Emir Kujovic som ger kvitteringen till Norrköping.